Att björnar gärna äter överbliven mat är ingen nyhet. Men att de är tillräckligt smarta för att ta med sig en hel sopcontainer är en annan sak. Den här svartbjörnen i Colorado Springs i USA visste exakt var han kunde få tag i mat. Men istället för att äta maten på plats drog han med sig hela sopcontainern. Det hela filmades av en övervakningskamera som ägaren till restaurangen satt upp. för att försöka stoppa människor som vandaliserar. Men björnen nöjde sig inte första natten, utan kom tillbaka natten därpå. Ägaren fick till slut nog och satte upp brädor med vassa föremål eftersom björnens återbesök kunde bli en fara för allmänheten. En svart björn äter till stor del gräs, bär och frukt, men när den en gång har hittat mat från människor är det nästan omöjligt att få dem att äta mat från naturen igen.